Många frågor är fortfarande obesvarade om exakt vad som hände i Kapitolium den 6 januari och vem som låg bakom intrånget. En förklaring är att det blev uppror. Men av de över 725 personer som greps i samband med den 6 januari det senaste året har ingen åtalats för förräderi eller uppvigling. Och många som deltog i demonstrationen säger att upprorsetiketten används för att rättfärdiga det de kallar en politisk förföljelse mot dem. Dessutom tror de som inte håller med om upprorsnarrativet att det som verkligen hände förblir dolt i några av de cirka 14 000 timmarna av Capitol Grounds övervakningsfilmer som inte har släppts. Ned Lang har inte sett sin 26-årige son Jake sedan julen 2020. Jake har suttit häktad sedan den 13 januari 2021, anklagad för att ha misshandlat en polis under intrånget. Men Jake har stått fast vid att han agerade i självförsvar och försökte stoppa en polis från att slå ihjäl en annan demonstrant. My son was there as a peaceful protester exercising his First Amendment rights. My son reacted when the police came out of that tunnel and started beating, pummeling, flash grenades, all kind of devices and inhalants, a mace, you name it, so that they attacked these folks, they enticed them, they entrapped them, and then they attacked them. Ned berättade för NTD's The Nation Speaks att Jake nyligen fick all sin kommunikation med omvärlden avskuren efter att han intervjuades av Newsmax. Varken hans advokat eller Ned hörde av honom på en vecka. Häktescentret i Washington DC har inte gett någon förklaring. Advokat Stephen Metcalf säger att Jake under sin tid i häktet inte har haft ordentlig tillgång till juridisk rådgivning. Everything is being monitored to an extent I have never seen before and never had to deal with before. If we try to set up a legal call with him, it takes us 30 to 40 days to set up a legal call, whether it's just a regular call or a video visit. He hasn't been able to see his family throughout this entire year. Metcalf säger att Jakes tillgång till bevis som involverar hans fall också har varit begränsad och hindrats. That is unheard of in the cases that I've handled. When you think of normal scenarios and normal conditions, every single thing that we've been dealing with Jake and at the DC jail has been abnormal. Detta inkluderar villkoren i häktet. Ned berättar för Epoch Times att Jake satt i isoleringscell i 202 dagar utan rent vatten. Under hela tiden i häktet har Jake inte kunnat raka sig eller klippa sig och han har inte erbjudits borgen. What I'm seeing happening here is like we're in a third world country on all ends, both the conditions in the prison, the offers that are being made for the what the government is accusing my son of having done, and the totalitarian, the whole situation of what happened on J6. Joseph McBride, en advokat som representerar ett halvt tusen tilltalade för den 6 januari-händelserna, sa att hans klienter har utstått en behandling som aldrig borde ske i USA. Han säger att de under frihetsberövandet har blivit svårt misshandlade av vakter och nekats läkarvård, även kemoterapi för en tilltalad med cancer. En rättvisa för J6-vaka hölls den 6 januari på häktescentret i Washington DC. Organisatörerna säger att detta är för de orättvisor som de tilltalade för den 6 januari utstått.